Det blir nog värre för dig framåt hösten, Olof. Du vet, om det skulle bli för svårt så kan du... Så får du hälsa så mycket. Hälsa hem och säg att vi mår bra. Och att du hade fått stanna om du bara velat. Ja, så får du hälsa hem. Ja, om du nu kommer hem. Jag menar, om du nu kommer den vägen. Du kan väl stanna här över sommaren. Du kunde ju få behålla bössan som din egen. Eller om du ville ha ett dragspel som barnvaktspojke. Vi kunde ju prenumerera på en tidning med bilder i. En korrespondenskurs i någonting i engelska. Ifall du skulle tänka på Amerika senare. Du kan ju inte vara hos föräldrarna. Nu när det är sjukt där. De har inte mer än de själva behöver. Och jag hade tänkt att du skulle stanna åtminstone ett år till. Det har förstås blivit en del under årens lopp. Ett och annat som du behövde. Nog hade du väl det bra här när du var liten. Och din far blev sjuk och jag... Jävlar! Jävlar anamma! Jag vill inte ha det bra. Jag vill inte ha det bra! Jaså, du kommer hem nu? Ja. Ja, och så skulle jag hälsa. De hälsa och... De mår bra förstås. Ja, de är friska och har hälsa. Är det så du stannar? Ja, Ja, det finns alltid en bit för dig också. Om du vill ja, så... jag tänkte... Dynamit. Spränga. Om man hade varit ung en dag. Vad har du för skor? Ja, det är riktigt. Man kan inte ha de där hårda skorna. Barfota ska man helst vara. Man lite för kallt i vatten. Fast då kan man ju trampa på kvistar. Jag kände en som trampade in en kvist i foten. Jesu lidande. Det var ingenting emot det. Men vartenda år så är det pojke, det är alltid någon som går åt. Jag kände en, ja. Han var alldeles svart i ansiktet. 3 veckor i vattnet. Han hade varit blå, sönderslagen. Men när de fick upp den, då var han alldeles svart. Som en neger. Man trodde att han var långt ut åt hav och aldrig skulle komma till rätta. Eller att han åtminstone hade åkt ända ner till stan. Men hade inte den fan legat under en stock precis där han dök. Han började på ruttna så fort de fick upp den. Till och med hans bror tyckte det var för jävligt. Och då kan man förstå. Fast det var hans egen bror.
Sökslå. Jag skulle visst bo här. Du kan ta den där. Du är inte så gammal. 14. Snart 14. Vad heter du? Olof Ja, det är inga efternamn. Persson. Ta det kaffe där bort. Det där är det stockholman. Var det en gång. Jag heter Olsson. Ska vi se hur du klarar det här, pojk. Jag gick vid åt kyrkan när nöden var stor. Sing duliga dig när nöden var stor. Och knacka på porten där kyrkvaktan bor. Sing duliga dig där kyrkvaktan bor. Låt upp eder dörr för en lidande själ. Och säg några ord som det kommer mig väl. Några ord som det kommer mig väl. Här finns ingen präst. Han är borta på dop. Sing duliga dig är borta på dop. Och sen ska han lägga en kar i en grop. Sing duliga dig är kar i en grop. Han får tröst när man föds eller fryser ihjäl. Men aldrig ett ord för en lidande själ. Aldrig ord till en lidande själ. Da-da-daj, da-da-då, da-da-daj. Det blir bättre sen. Om en 14 dagar eller sådär. Då är du van och då slutar du. De brukar göra så här.
Ta en kopp kaffe du pojk. Vad är far din för någonting? Han är arbetare. Men han är sjuk. Ja, det är inte det bästa. Det är inte att vara sjuk. Ja, så han är arbetare. Vad då för arbetare då? Han var med och byggde järnvägen. Är han väl söderifrån då? Det brukar vara söderifrån de som byggde järnvägen. Han längtar väl dit förstås. Han är sjuk. Han längtar väl dit. Söderut. Där det är varmt. Växer äpplen. Nej, gubbar, nu sätter vi igång. Du glömmer väl inte de 2 timmar som jag arbetar i? Jag sitter inte här för att glömma, utan för att skriva upp. Bolaget vet nog fan vad de gör när de sätter till en tidskriver. Ja, jävlar. Ta den där du. Du äter tapparna. Ja, Göran. Ja, då tar jag. Vi säger 8 kronor. Vi säger 8 kronor. Så länge vi har pengar i vår pung. Så länge vi har pengar i vår pung. Och när pengarna rasat sin gos. Och när pengarna rasat sin gos. Då lånar vi på ett år. Så lånar vi på ett år. Och när pengarna rasat sin gos. Då lånar vi på ett år.
fan är det där? Jag hade bössa förra året. Jag kände en gammal jägare. Han levde på rått kött och brännvin. Så kunde han Bibeln baklänges den fan. En jävla spinkribba. Om du ska slåss får du slåss mot mig om du Sliter för hårt för att tåla brännvin. Nu är hon varm. Ja, vi får komma igång nu. Jo, de hade ingen fotogen. Så det blev pengar över. Ja. Här har man blivit. Bara räkna i skott. Men man kan ju inte begära för mycket av livet. Man har varit med om lite av varje. Sett ungarna stryka med. Som smörklicken du tappar på spisen. Bara fräser till lite. Så är de borta. Först ryck tvillingarna med. De vart förhäxade de. Av en virvelvind. Han var inte hård. Men han var le. Bara rörde vid dem lite grann. Men det gick fort. På hösten så kom sjukdomen. Kropparna vart
snea. Som om de hade blivit omvridna av en osynlig hand. Först stod August Linus Isak. Sen dog Carl Julius Leonard. En vecka senare så gick hustrun min över ängen. Hon skulle till Kallkällan och hämta vatten.
Det är jämnt. Du kan behöva dem. Om du inte tänker arbeta dig rik här så. Det är storskott ikväll. Över basen var det här. Det var det jag kunde ge mig fan på. Tuggar du snus? Nej. Du har inte börjat än. Nej. Då röker du väl inte heller? Nej. Men du kanske tänker börja röka?
Ja, det tänker jag nog. Tack. minns honom. Man minns honom. Han hette som du och han kallades som mig. Inga öknamn på honom inte. De halkade av. En sån man var din far. Nu ligger han där. Väl att han fick ro.
Vi var kamrater år 1890. Allt vi byggde på den tiden. Och han sjöng en annan gång. Vi sjöng allihop. Men han var aldrig vidare full. Om det nu var så att han inte drack så mycket. Eller om inte supen tog honom så starkt. Din far. Ja, vi var mycket tillsammans, han och jag. Men det var en ordentlig och rejäl karl. Han var slängd på i att räkna och skriva ut de svåraste tal. Och han var rättvis. Det var han. Du skulle väl ha en slant? Nej, tack. Nu då... Hur gammal är du? 15. Har du arbete? Ja, jag är vid en såg. Hur många är ni nu där hemma vid? Ja, de är 3. Det vill säga med mig 4. Men jag bor inte där. Jag har inte varit hemma det sista året. Det följs inte så. Ja, det var du som var fosterbarn, ja. Det kommer jag ihåg nu. Men det var ju bra folk. De är snälla. Ja, skulle det nu vara så. Du kan ju ge den till din lillebror. Om så skulle det vara. Ja, jag får väl tacka då. Jag har ju som sagt arbete. Ja, de ska ju höja arbetslönerna nu. Så vi får det väl bättre. Deras förbannade krig. Men i alla fall. Hur mycket har du i timmen? 20 öre. 20? Ja, mindre. Mindre har en ju knogat för. På den tiden vi byggde banan. Och före. Och långt före. Det var inga feta förtjänster på den tiden inte. Men du får väl andra knog sen. Du skulle söka in med järnvägen du. När du får den åldern. Det är ett annat liv där. Det är en helt annan rush. Han kunde hitta på att röka cigarr. Då och då, din far. Som en patron med en cigarr i käften. Ja, det var inte högfärdigt. Nej, han var inte av sån sort. Jag menar, det såg inte högfärdigt ut när han rökte. Han tyckte inte om snus. Men han tog det. Och i näsa i mun. Men rätt vad det var. Så tog han fram en cigarr och stoppade i käften. Och sen gick han där och luktade fin. Min far... jag minns en gång... ja, vi hade nog glada dagar med. Och andra dagar med förresten. Ja, du får väl ha det så gott. Ser ut som det skulle bli mer snö. Ja, Smålandspelle var namnet. Men du behövde inte gå ikväll. Det är väl onödigt. Jag måste ju vara där. I så fall blir det till att gå vägen imorgon bitti. Ja. Får du göra ordning lite kläder då, lite mat åt dig. Ska passa ögonen du. Om det skulle vara ohyra så får du tvätta över hela kroppen och så byta rent sig. Det är bara vägglus där. Nu är röda märken.
Timmer! Nej, sno på nu. Oj, jävlar. Jo, ja. Vad fan. Jag kände en karl som kom tillbaka från Amerika. Han reste med allra billigaste klass. Men en fin dam som reste med första eller andra klass fick syn på. Och hon vill ju ha karl. Från barn komma till sig på kväll och... Ja. Jo, så höll de på då i en 3-4 dygn. Och hon bjöd den på fin mat. Och han luktade oljor och parfymlukt i flera månader efterpå. Ja. Så fick han 500 kronor för besväret. Sen ville han aldrig se åt ett fruntimmer mer. För han hade fått nog av det bästa, sa han. Och jag för min del tror att det är sant. För han hade 500 riksdaler. Och mer än så. Men han kom ju från Amerika, förstås. Jo. Men det var en hedlig karl. Som aldrig brukar ljuga. Nej, men en svin var han i alla fall. Vad skulle du ha gjort då? Ja, inte skulle jag gått och lagt mig, menar för 500. Nej. Du ville ha 1000-lappen jämt, du. Ja, hellre det. Men jag vet inte. Men om hon var vacker? Jag vet ju inte. Men... 2000 jämt. Ja, då må det vara hänt. Om vi skulle ta syna Olof.
du inte vet hut, pojkjävel! Ditt jävla as! Apa! Jag springer efter hjälp. Ja, men lyfta för helvetes jävlar! Gör det förbannat ont. Du! Ja, men gå efter skjutsen då, för fan! Hallå! Ni måste komma med. Det har hänt en olycka nere vid sågen. Det är här nere till vänster. Inget av din skada. Nej, tyst för fan. Stäng av den där jävla sågen! Bär försiktigt. Försiktigt. Så, ja. Nu får vi till doktorn. Vilken doktor? Till doktorn för fan! Sjukstugan, karljävel! Kör nu då! Ja, stackars pojk. Ja, ni får väl försöka hitta på någonting att göra tills han kommer tillbaka. Om det nu inte är så allvarligt med Oskar, förstås. Ja, ni vill väl inte heller förlora någon timpenning, kan jag förstå. Ja, vi får vara lite försiktiga med sånt här i fortsättningen. Ja. Ja, är man bara riktigt försiktig så händer det inga olyckor. Ja, om nu inte olyckan är framme. Nej, men timmer ska de ha. Man får hoppas på det bästa. Ja, det är ju onödigt att sågen ska stå. Ja, inte för min del bara, men jag menar det är onödigt att ni ska gå hem i alla fall. Ja, ni gör ju som ni vill själva förstås, men för min del så, ja, det skulle ju vara bra om vagnen kunde bli färdiglastad idag. Ja, ni får väl hanka er fram. Och beträffande de här timmarna nu som Larsson är borta så är inte jag den som drar av. Det kan ju hälsa Larsson ifall han kommer tillbaka så att ingenting kommer att dras av. Ingenting ska dras av. Nej.
Den är stor. Den kostar minst 2,50. Men det händer ju bara en gång. För oss, ska vi säga. Jag läser högt, Olof. Jag säger soldatet. Herran har i sin allvisa nåd genom olyckshändelse behagat hädan kalla vår älskade son och broder Oskar Emanuel Larsson, född den 27 januari 1902, död den 3 februari 1916. Johan och Louisa Larsson, F. Pettersson, Lars, Anna, Britta, Karl, Stina, Gustav. Ja, ni är väl försiktiga nu, va? Jag tänkte... Jag skulle vilja upp i sågen. Det här, det är ingen jobb för mig. Alltså, du vill låta andra göra det du själv inte vill, va? Ja, men ta i för fan! Släck för helvete. Ich muss, du musst, muss, wir müssen. Du skulle läsa engelska sen. Det är det enda man tar sig fram med i Amerika. Om folk inte kunde läsa skulle det vara mycket bättre. Nu blir det bara socialisthjärna utav hela fanskapet. Ja, jag kände en som låg och läste kvällar och nätter. Och till slut blev han tokig. Ja, man måste ha högre skol för att kunna stå ut med sånt. Jaha, här går det undan, kan man säga. Jösses, ja, det är väl minst ett par, 3 säckar som du har hunnit med på halva dagen, va? Det är till att vara flitig. Det är 15. 15?
13 minsann. Och de var väl i största laget de också? Ja, vad råger på dem. Jaså, du är den sorten och det kunde man ge sig fan på. Ja, ta upp säcken nu, då står inte där som en idiot. Nej. Och det är de där fastolerna får ta och lägga av med. De passar sig inte på min såg. Den ger jag fan i. Ja, du kunde ju ha stannat dagen ut, va? Värre brådska är det väl inte? Nej, jag ska gå nu. Sätt dig, sätt dig. Jag hade ju tänkt att du skulle få komma in i sågen. Du kunde ju åtminstone ha stannat över sommaren. Nej. Ja, det får väl räkna med den här timmen också. Ja, det behövs inte. Nej, inte när man har det så gott ställt som du inte, va? Du kanske inte vill ha något betalt alls för ditt oersättliga arbete. Nej, inte. Om du vill ha så. Hur gammal är du? 16. Till sommaren blir jag 16. Tror du klarar det här nu? Jag här. Han kallar mig direktör. Jag direktör. Direktören, förstår du? Jag här direktören. Det blir att sälja konfekt. Karameller. Du får 15 i månaden fast och så procent och så mat och husrum och så hjälpa till med biljetterna. Och på dagarna med ve och sånt till automatrestaurangen. Sen... Ja, du kan bli maskinist med tiden. Jaha, herr direktören. Det är en Erneman-maskin. Jag ska börja på ett café. Matlighetscaféet. Ja.
Har du någon bildning? Ja, det är inte så lätt. Bildning är någonting man får skaffa sig. Varför äter en del med kniven istället för med gaffeln? Ingen bildning. Varför torkar en del skorna på dörrmattan? Bildning. På en bildad person syns genast att han är bildad. Han är vårdad. Ja. Du har väl inte läst Strindberg? Nej, inte allting förstås. Nej, det kan man ju inte heller begära. Det har ju inte ens jag. Men just nu håller jag på med en bok om Strindberg, om alla hans öden och äventyr. Både här i Sverige, jag vill säga inte i Norrbotten, men där nere i det andra Sverige och utlandet. Man bör känna till Strindberg. Jag har funderat på att ta upp orden. Skulle du ha lust att fråga någon du känner om de vill ha Strindberg? Och så finns det världshistoria och astronomi. Jag känner nog ingen. Nej, men du kommer att bli bekant med folk när du säljer konfekt och tar emot biljetter. Man måste lära sig göra affärer. Nationens liv är affär. Ja. Ja. Kan du gå till posten? Du, glöm inte att jag vill att du ska ha slips ikväll. Karameller! Konfekt! Det blir bra. Ja, vi säger så. Ja, då. Vänta ett tag. Du! Du ska ha slips på dig när affischerar. Glöm inte att du representerar företaget. Ja, hallå ja. Ja. På torsdag ja. Blunda. Den andra skulle du slänga.
Så det är till ut och roa sig. Jag förstår verkligen inte hur han ska klara sig. Du som är på bion vet väl hur det går? De får vara. Alltså. Nej, man blir så utlevd på film. Nej, tack, jag vet jag filosofi. Vad säger till exempel Nietzsche om kvinnan? Ja, det är rent av rått. Men det ligger nog en djupare mening i det. Som det nu heter på engelska. Well... Om man hade en cykel skulle man kunna åka ut och åka en bit. Om man kunde cykla.
Maria! Stanna pojkjävel! Stanna själv din fan! Ja, att du skulle stanna. Dra åt helvete! Jag ville bara ha kaffepengar. Du kan få 25, jag har bråttom. Behåll slanten, jag skojar bara. Men hoppa av för fan, jag kan inte stå här och hålla. Klister rinner ur! Det måste bli världsrevolution. Ja. Och nu inte prästerna ställs i hindrande vägen. Nej, prästerna ligger visserligen bakom många krigets fasor. Och prästerna, militärerna, de driver fram arbetarna till slaktningarna. Men jag tror inte de vågar ställa sig hindrande i vägen. Om inte jag vore fri anarkist skulle jag förorda massmord på präster. Men principiellt är jag emot blodsutgjutelser. I alla former. Inte en man, inte ett öre åt militarism. Och man måste försöka övertyga dem på övertygelsens väg. Ja, men om de inte vill flytta på sig? Inte flytta på sig? Jag ska säga dig en sak. Och det är den. Att när folkvågen kommer som ett svep, då kan principiellt sett inga präster stå emot. Rent teoretiskt. På den tiden när jag söp, då kunde man någon gång i fyllan och villan tro på våldet. Nu ser man allt annorlunda. Man måste ha klar hjärna, ser du. Nu varken rök eller super jag. Det är ett övervåld stadium. Det enda jag begagnar är egentligen bara kaffe och fruntimmer. Och fruntimmerna, alla man mött. Hur är det med dem då? Ja, inte man den som gått förbi någon och lämnar en orörd. Både Norge och här hemma har man haft en annan. Till och med högt uppsatta. Numera går jag hellre aldrig till fnask utan har fast vart jag kommer. Ordnat regelbundet. För kroppens skull. Men man aktas för att göra med barn. Man är upplyst och vet sitt ansvar. Fröken? Får jag betala? Det moderna problemet är ett kommunikationsproblem. När världsrevolutionen är genomförd behövs inga sådana problem. I Amerika drar de upp en Brovny och skjuter ner såna här tvärt direkt. Utan snack. Och i Sydamerika, där kastar de en kniv rakt genom halsen på dem. Jag såg själv en gång på en båt. Håll käften! Maria är inget att ha i alla fall. Henne har varenda en dragit omkring med. De är alldeles utliga på henne. Jag kunde gott lagt till en själv. Du har bara sagt ett nyss. Jag tänkte dricka kaffe eller bada. Någon glädje ska man ju ha i livet. I am going. Mary is gone.
Har du läst om Dankos brinnande hjärta? Nej. Inte jag heller. Men jag har hört om det. Gork eller vem det är som har skrivit den biten. Den ska vara bra. En som tar hjärtat ur bröstet och lyser mänskligheten väg. Men det måste vara ganska klafsigt att hålla i handen. Du! Det där med Dankos brinnande hjärta! Det är symboliskt. Den som har hittat på det menar väl att den där Danko vill offra sig för människorna. Och lysa dem på riktiga vägar. Ungefär som Prometheus som... Han ville hämta elden och sanningen. Nej, han rullar en sten. Han hette Sisyfos. Det är nog symboliskt, det med Danko. Men det kommer att fylla. Om en människa sliter sitt symboliska hjärta ur sitt symboliska bröst och håller upp det som en fackla, då är han full. Då kan man sättas på att det kommer att fylla. Låt så vara av vin och finare fylla. För annars vet ju var och en som läst något och tänkt på saken att det gäller kamp och fasta organisationer och den ekonomiska och historiska utvecklingen. Det är hela saken i sammanhang. Man måste hålla hjärnan klar, så det ska bli skönt med ett dopp. Fan, man skulle haft Maria nu. Du växer. Du får väl bra mat. Hörde du ska vara aktsam om kläderna du.
Tänker du stanna där nu? Jag får väl se. Res inte för långt bort om du reser. Så akta dig för att komma i lag med busar. Du ska akta dig för spriten också. Du har väl inte smakat? Nej. Och så för sjukdomar. Finns så många slags sjukdomar man kan få när man springer ute. Så. Du vill att du slipper slita i alla fall. Men det där med teater och biograf, det är kanske inte så stadigvarande. Skulle försöka komma in vid järnvägen. Kom in och stäng dörren. Fan, vad här är mörkt. Nej, låt den vara. Den är sjuk, så. Är det åt bröstet då? Nej då, fan. Så. Det var ett fronttimmer. Jag borde ha kunnat tänkt med det. Vill jag ha pengar? Låna en 10. Men jag sa att jag inte hade det och ville låna en 5. Fick allt jag hade. Släppte hon till. Det var över 3 kronor. 3,25 tror jag. Det var inte dyrt. Det var länge för det priset. Har väl varit hos doktorn? Nej. Jag hörde mig bara få hos ett par som har haft samma. Och så skaffade jag mig spruta och det som hör till. Fan, han inte gå till doktorn och bli utskälld. Fan. Första gången jag har varit med. För det kanske man ska frättas på en kur. Vad tror du igen om det här? Det är nog inget annat än doktorn i alla fall. Om du vill kan jag gå till doktorn åt dig. Nej, för fan. Ja, men den är inte här inte. Jag känner. Varsågod. Välkomna. Trevligt.
Jag skulle ha skaffat dig nytt arbete. Du trivs. Ser vad de kan få till det. Ser nu, du jävlar mig. Att vi inte ska ha en bössa. Det är för bedrövligt. Han heter Västerås-Lasse. Västerås-Lasse. Får gå och säga till dem att vara tyst. Du kan ta emot biljetter. Forsen ska ju sluta. Gå bort staden nu. Nu ska du bli maskinist på allvar. Du ska ut med Larsson och visa. Med direktör Larsson. Nej, säg bara Larsson. Direktör Larsson. Nej, säg bara Larsson. Ja. Han är 16. Du kan köra. Jaha, Larsson. Det kan jag. Ja. Han är pigg och vaken. Vi ska på turné. Det är en patémaskin. Ingen motor naturligtvis, den ska vevas. Som är kalkljuslampa. Det ska smaka.
Sup får man inte här. Man har ju rest och vet hur det ska ordnas. Ja, nu säger väl du. Jag menar, du kan säga du till mig. Så går det hela lättare. Då blir man mer kamrater. Vi lägger bort titlarna. Skål. Tack ska du ha. Tack. Jaha, så äter vi. Det är naturskönt här. Undrar om vi får något folk. Annars brukar jag ha konjak med mig. Nu ska vi gå och titta på älven och så ska vi ta en titt på logit. Firman betalar kalaset. Vill du ha en cigarr? Konstnärs- och artistlivet är spännande. Kan ha sina sidor. Resa omkring och se nya vyer och träffa nytt folk. Det är det som är själva hälsan och livet. Jag har varit med i cirkus några gånger. Jag var brottare och tyngdlyftare. Jag var malmlastare uppe i fältet. Det var ett bra knog. Men artistlivet är ju roligare. Bio, det är i alla fall själva framtiden. Ja, det är ju både konst och industri det. Inte har han artiklar. Artiklar? Ja, gummiartiklar. Ja, nej. Det har jag inga för tillfälle. Jag har inte mer än vad jag själv behöver för den här resan. Men en annan gång så.
Han har inte kort heller. Sådana där nakenkort. Nej, det har vi inte. Man blir trött på sånt. Ja, man får se så mycket sånt i verkligheten. Där ja, det var inte riktigt bra, men bättre nu nästa gång. Det är bara flera där, har vi en till, varsågod. Vi ska bara rätt bort framåt och så. Nu ska vi se här. Nu ska vi se, där har vi honom, nu slår han och hej! Oj, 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 så ska det verkligen. Ja, försök en gång till, försök en. Det är ingenting, för att visa nu att vi verkligen kan här. Att vi har lite muskler där. Åh! Hej! Kom fram här bara, kom. Nej men titta! Nej men titta på Nicke! Det är Olivia. Drottning Olivia. Jag har hört talas om henne. Hon är som fan. Vi ska ta och språka med henne. Hon tar livet av karlar. Hon är som en blodigel. Men man har ju varit man till att... Jag menar, henne har man ju... Tjenis! Själva Nicke ut och stigen. Jag åker. Vi har just varit och spisat. Haha, är du starka karln? Jag reser med bio. Jaha, för somliga går det framåt. Om det också går bakåt. Den där då, hjälp. Du, den kunde jag väl få låna dig. En ensam svag kvinna. Jo, du är fan så svag du. Vad har dina karlar då? I himlen. Eller på holmen, eller vad du vill. Nå, Ja. ska jag sälja grabben till mig? Det blir nog dyrt för frun där. Fru? Ja, det var en silla ment priset. Jag skulle behöva en karl till hjälp, så det. Ja, nu ser jag nästan fullvuxen ut på alla sätt. Jag har fast arbete förut. Jag följer bara med här. Ja, du följer med fel person, så det. Jag frågar om karlar så undrar jag bara om du är ensam här och om du redan bor någonstans eller om du ligger i tält och är tattare. Ja, jag försökte just nu få sällskap. Ja. Jag ska inte ta det. Och det du kan ha. Det blir nog jag som får komma då. Pojk, gå och titta till maskin. Vi ska snart sätta igång. Jag anhåller vördsamt om tystnad och uppmärksamhet. Vi lever i svåra tider. Vi lever i svåra tider. Vi lever så att säga i tunga tider, bittra tider. Och då kan konsten skänka oss styrka och glädje och kultur.
ska ta en promenad. Jag går nog neråt turisthotellet. Du kan gå till logit. Tack för idag. Ja, barna dödde ut. 2 for till Amerika. Och där har de dött ut. Så nu har vi gått dem själva. Godnatt med dig, pojke. Godnatt. Nej, jag är inte sån inte. Det är du, jungfru, va? Jungfrun Olivia. Jag kan ju vara sån här. Strunt i fan. Nej, men vad är det? För att man har egna, men de duger inte till det. Den ena är för lat, andra är för fin och den tredje är för lätt. Och så finns det en som inte är riktigt klokt och en som ligger i exercis. Och flickorna, de vill inte sitta gränsen så där. Och även om de vill så mår de inte bra för att...
Jag har väl rymt förstås. Så vi får hämta länsman när den dagen kommer. Alla rymmer. Förr eller senare. En vacker dag så rymmer jag med. Har jag gjort förr. Inte så gott att låta bli, ska jag säga. Jag har inte rymt. Jag har just avslutat en turné. Turné? Är det nykterhet eller taskspeleri? Det var cinematografi. Jag har tagit en semester nu. Semester. Semester. Han har nog rymt. Fast inte gör det mig något. Nej, jag behöver inte rymma. Det var ett gott kaffe. Det var ett alldeles utmärkt kaffe. Snorjävel. Det är till att trivas. Ja, efter omständigheterna så. Man har förstås ingen riktig dansbana här. Åtminstone inte vad jag har sett. Men ingen vidare ungdom heller. Men på andra ställen där man har varit... Men de dansade hos Nilssons på lördag. I magasinet. Men de brukar vara så fulla. De dricker väl för en enda sup. Tänk att folk inte ska lära sig tåla på supar. Men på andra platser där man har varit... Har fröken sett någon vidare film? Ja, de var här i vintras, men... Där, då går man riktigt bra.
bli. Men herregud. Maja. Det var ju inget farligt. Varenda en. Stanna här. Ja. Kunskapen är vägen till framgång. Se, utan kunskap är inte människan mycket värd. Det är genom kunskapen vi kan besegra nöden och fattigdomen. Det är därför kunskapen är så nödvändig. Ja. Det ska komma en dag då man letar ut i gulnande protokoll för att söka den gryende början som gjordes från arbetarhåll. Som gjordes av längtan till bättre tid då det svultne lärdes att gå i strid. I leende sol, i blomster och sång så hava och siare lärt skall det leva ett lycksaligt släkte en gång sedan sorgerna länge oss tärt. De säger att du säljer tidningar när du är ute och affischerar. Det är väl aldrig stridsropet? Nej, inte stridsropet. Jag har inget emot socialistblad, men det får vara någon måtta. Jag har själv en radikal läggning, men man ska aldrig blanda ihop politik och affärer. Affär är affär.
Låt tänka på att du representerar mitt företag. Jag sålde inga tidningar, jag lämnar bara ut dem. Ja, det får bli ett slut med nu i alla fall. Jag vill inte veta av det. Då kan du dra åt helvete! Du din jävla snorhyvel, din fan! Nu ger du dig iväg! Jag tog vilka fasoner som helst. Det är för att det inte blir förkyld. Titta du. Kan du ha nytta av längre fram. Efter en kniv. Svävar mellan liv och död. Det var som en lunginflammation. Så nog har man varit firad och kringfjäsad. Det är Gustafsson. Gustafsson. Han är med i föreningen.
ska man iväg. Svenska gosse, vart det seglar, di-di-da-da-di-di-dig. La-da-di-da-di-di-da-da-da-da-da, di-da-da, da-da-di-da-di-di-di-da, Jag orkar förbanne mig inte längre. Jag fick ta på en tillräckligt dum gulasch, då skulle jag gifta mig med honom. Kan inte du bli gulasch? Hon är spåkärring. Hon har lagt en stjärna för mig så jag visste att det skulle komma. Var det märket? Nej, inte det. Det andra. Det är så att man är en känd person. Karlar har alltid varit så tokiga i mig. Det är lika bra om man ger sig iväg. Gå! Spring, flyg! Jag är inte rädd att jag ska göra slut på det. Alla jämt är så elaka mot mig. Hela livet. Hela förbannade livet. Skulle kanske ha varit i södern. Södern. Samma jävla dynga alltihop. Du känner till det då? Det ser ut för att vara grevar och baroner. Som talar om sina olyckliga hem och sina olyckliga pengar. Det är inte ett smack. Inte ett satans skvatt bättre än det här. Du, det vet jag ingenting. Vad vet du? Att jorden är rund. Ja, till på köpet alltihop.
så är det kanske plats som en pannkaka i alla fall. Kinder. Kvats. Dum som en sill. Dösill förresten. Ischlibrisch. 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 Oh. Förundliga drift att allting härma. Var kommer du då egentligen ifrån? Är du från apa, ett nedärvt lån? Du undliga låga som så kan värma, som så kan bränna en ande ner. Du fann sig från början i paradiset, och att vid skapelsen ej du var med. Därpå man finner bästa beviset i det att Herrens utvalda folk dig aldrig begagnat som andens tolk. Och göra bilder, det ansåg och syndigt. Att icke det anses så än idag, det lär bero på utvecklingens lag. Det svaret dock jag finner mera fyndigt, att konsten blott är ett preparat, en nödfallsåtgärd, ett surrogat. Och sluta med det, man blir bara ledsen. Det känns ju riktigt usel. Det blir nog dyrt för frun där. Ja. Jaha, Bosse. Har du hört någonting från de där elektriska? Ja, jag skulle fara dit igen nästa vecka och tala med den här Ljung. Jaha. Ja, det drar ut på tiden. Jag har så mycket att tänka på och ordna med. Kanske det inte blir någonting i alla fall. Nej, det är ju det. L. Svensson påstod sig ha fått veta av trovärdiga iakttagare att föreningsmedlemmar syns visa sig och samhällets gator berusade. O. Persson ansåg likaledes det vara ovärdigt medlemmar att på detta sätt inte blott berusa sig utan även uppträda inför reaktionens hånskrattande hantlangare.
ansåg saken vara en bagatell som borde avskrivas från dagordningen, vilket gjordes. Beslöts att anordna dans i Folkets hus. Upplästes dikt av vice sekreteraren. Dag som ovan, enligt uppfattning. O. Persson, vice sekreterare. De säger att du har haft ihop med en cirkusprinsessa. Säger de? Ja. Eller om det var skjutbarn. Jag har fått plats nu, ja. Här i samhället. Så, du kan väl alltid ihop det med någon där. De flackar runt omkring som vissa andra, skulle jag tro. Det blir nog så att jag snart ger mig av igen. Det är en anställning i det elektriska. De kan ju bli ihjälbrända då. Får ju ta sina risker. De säger att de söp så förskräckligt. Fast jag vet inte om det är sant. Vem söp? Hon, den där skjutbanedrottningen. Ja. Jag vet ju inte. Jag har ju bara hört det. Du kan stanna om du vill. Du kan få om du vill. Körs om på andra sidan. Jävla oljan tar aldrig slut. Fy fan, så jag. Det var lite slitigt. Så går trasslet in i centrifugen och så går oljan ut igen och så får man hålla på jävlarna. 100 år när man dör. Fan. På 40 år i timmen, det är för jävla kapitalistmögel. Men så bryter det loss en gång. Ställ de jävlarna vid väggen och skjut dem för fan. Tabba! Vet, vi har organisationen bakom oss. De är tvungna att gå med på våra krav. Bullet hem. Fan, jag tycker det är läskigt.
dräpa barn, spika fast tunga. Va? Bolsjeviker. Jag undrar vad sådana som ni kommer att göra med sådana som oss när ni ska bära lös. För ute på isen och skjuta. Ja? Skjuta. Va? Vad gäller då för fan? Dig först. Va? Va? Vatten kan du hämta själv. Gå till. Det här blir en rapport till stallförman. Man får inte bära sig åt hur som helst. Kuta för fan då. Kuta blir det! Vi kommer att skjuta hela halsen. Ner rapport. Man får inte bära sig illa åt. Gud kan! Ja, just det. Man får inte bära sig illa åt. Du din för hundrade bolsjevik komma här och... Jag är socialist. Annars känner jag inte så noga till. Jag är socialist för fan. Hörru Biber, vi ska inte skjuta, vi ska vara helt lugn. Vi ska bara lägga det i centrifugen och dra oljan ur det så att SJ kan göra en jävla fin förtjänst på det. Du får göra om pannan. Den ser ut som... Jesus. Ja. Den ska vara blank. Jävla Biber. Fy fan, jävla Biber. Det är det skitjobbet. Ja. Hur ska den ta sig? Du, kan du släppa till halva backen om vitt bröd? Ja, det är ett par luffar här ute som skulle ha. Tack ska ni ha, pojkar. Äter ni ju samma back? Vi övar oss. Övar så? För kommande dagar. Revolutionen. Bjuder alla basjävla gästvullna, då sitter vi och käkar samma back. Den stora folkbacken. Stråltrap. Apropå arkebuseringar. Vet du om att de har satt upp en exekutionspatrull i Luleå? Alltså, 10 man. Ja, det är när de ställer förrädarna mot väggen och bara skjuter ner dem. Just sådär. Precis. Sådana som säljer sitt eget kött och blod då. För en grynvälling. Bjuberg, har du sett en exekutionspatrull en gång? Bjuberg? Ja. Vet du att det är 2 meter ungefär så här? Samma. Bjuberg, du ska vara helt lugn. Din tur kommer. Den som väntar på något gott. Tryggare kan ingen vara än Bybergs egen äng. Jävlar, kom för sen. Där! Hörru din jävel! Håll du var ute på en rymmer! Nej, hörru, här skriver seger din gud upp, Byberg. Kamrater, ni har bildat den här föreningen som ett bevis på att alla människor hör ihop
och är mänskligheten. Varje människa är en särskild människa. Och du är en särskild människa. Allt beror på dig själv. Därför att det är bara du som är du. Men man kan inte leva ensam. Man måste tro på andra människors värde och värdighet. På deras... Ja, deras sätt och på deras stora uppgift att skapa lycka av elände. Du står här och är du. Du är du. Men du måste hänga ihop med de andra. Det är nödvändigt. Ja. Så hade vi en lista här som vi tänkte att vi skulle skriva på. Det om en gemensam strejkaktion. Helvete, satan, fader! Nej, nej. Nej! Nu kommer den. Ja, jag kan inte gå med på den här dokuten. Min hustru är sjuk. Så jag tänkte fortsätta med arbetet.
Och det tycker du att det är det absolut bästa? Det är rätt att hålla igång. Ja, men tänk på framtiden då. Ja, men säger vi inte från nu för fan, då får vi bara igen i framtiden. Ja, vi måste ju hålla ihop fan, annars får du aldrig någonting betalt. Låta de där kapitalisterna. Tänk fan på Björkman. Ska de göra många barn också, måste man ju göra sin plikt mot staten också. Jävla föreda, jävla barnarsel! Du tänkte väl fan inte längre så här? Vilka jävla hav! Jävla idioter. Va? Du är inte heller klok, jävla. Jag funderar på att göra en insändare. Du skulle också skriva ihop en. Ja. Det skulle vara något rent vetenskapligt i så fall. Men folk vill inte läsa djupare saker. Det är hembränt. Ja, det är inte dumt. Värre har man smakat. Föreställ dig att alla här talte esperanto. Ja. Just nu har jag glömt bort vad jag skulle säga. Det var om esperanto. Jo. Om alla talar esperanto. Ja. Då vore det ett stort framsteg alltid. Olof, du ska gå hem du. Stanna här nu en stund så ska jag följa dig sen. Jävlas! Jag ska sätta eld på alltihop. Bion och dig. Så förbannat högfärdig så skulle ha en kula för bröstet som jag.
ser ut att det gått åt helvete. Både med skjutbanan och med... Du ska inte inbilla dig att Olivia är den som ger sig. Olivia ger sig inte. Vet du att man kallar mig för drottning, Olivia? Kan ge fan på. Aldrig ge sig. Jag begriper mig inte på mig själv. Jag gillar inte Karl. Men han hängde efter. Så blev jag full. Jag var olycklig. Kom. Kom, kom. Kom, kom. Jag ville bara att du skulle tacka mig. För att jag lärt upp dig. Lyssna, en som väntar. Så fin du är. Imorgon så är det dags, så är du en bra bit på vägen. Barn, lilla, du ska väl inte förfrysa öronen på dig. Håll i den här.